Hon bor inte i landet lagom. Med filharmonisk fantasi, symfoniska muskler och sprakande orkesterpalett får hon marken att skälva under våra fötter och världen att öppna sig åt många, många håll. Spelmannen 2016 går till Victoria Barisova-Ollas. Victoria Barisova-Ollas, stort grattis. Stort tack. Jättekul att få priset. Ja. Vad härligt att höra. Spelmannen fick du. Du tilldelades Spelmannen priset. Ja. Du fick den här frågan av Ös Nordgren också på scen. Men på vilket sätt är du en spelman, skulle du säga? Ja, det som jag svarade, det är kanske lite så att på sistone har du varit olika variationer på människor som får det här priset. För att från början fanns det tendens att ge det mest till tonsättare och dirigenter. Och jag vet inte, verkligen, jag letade genom hela internet. Jag kunde inte få varifrån just Spelmannen kom i så fall. Men om man ska säga så här, mitt instrument är en aning större än den som skulle få plats i det här rummet. Det är stor symfoniorkester. Jag skriver många... Jag har skrivit mycket musik för just symfoniorkestrar, och det är ett härligt instrument att skriva för. Och där finns de allihopa, fiolerna, kontrabasserna, trombonerna och allt möjligt. Så på sätt och vis så är jag också med i Spelmansklubben, kan man väl säga. Hur reagerade du när du fick veta att du hade tilldelats det här priset? Jag blev jätteglad naturligtvis. Det är ett stort ära. Det är ett stort pris och väldigt känt. Den har existerat i 60 år. Den delas ut varje år och det är ett väldigt förnämt sällskap. Man är med. Liksom. Det är ju ett pris som delas ut av en kritikerkår, får man ändå säga. Det är kritiker som delar ut priset. Hur känns det att bli prisad av kritiker? Ja, det är roligt. Det är lite som jag sa till Gunilla som gjorde intervju med mig innan priset. Jag sa det är som att få en... för mig, det är som, jag känner mig som en dinosaurie ungefär. Och de är ju dinosaurier i sin genre också. För att klassisk musik, jag vet inte vart vi är på väg, men vi är stora, vi är liksom otympliga, stora institutioner. Det behövs mycket folk för att genomföra sina idéer och så vidare. Och de är också tillhör samma tradition, att man måste reflektera på det som händer i musikvärlden. Och nu är det så att det är så många som reflekterar direkt och medelbart efter konserten, så jag vet inte om egentligen kritikerna kommer att behövas, eller de behövs ju, men kommer de att finnas kvar om 20 år? Det får vi se, men vi hoppas att de finns, att priset finns. Det hoppas vi verkligen. Tusen tack, Victoria, och stort grattis återigen.